Helt fantastiskt, vansinnigt roligt. Fast lite mera Hedlund nästa gång. Hej och tack. Tjena Bosse, du var fantastisk. Ja, vad länge sedan jag hade så jävla roligt på ren svenska. Tack ska du ha. Du är bäst. Jag älskar dig. Tack Bosse, du är toppen. Det var fantastiskt bra. Tack för en toppen kväll. Det var underbart. Bosse, jag älskar din grop i hakan. Ja, hej Bosse. En liten hälsning från en Åkersbergabo. Vi har haft en jättetrevlig kväll. Och vad jag undrar är, finns någon av dina produktioner på DVD? I så fall kan du höra av dig till Ove Näslund i Åkersberga. Hej då. Det var en jätterolig föreställning och vi var verkligen glada att vi har varit här. Hälsa så gott till Bosse. Ja, vi hälsar. Två Karlstadtöser som har haft jätteroligt. Ja. Härligt att se dig. Hej Bosse. Det var fantastiskt, jättebra. Tack snälla du, hoppas du kan fortsätta kanske lite till. Du kanske ångrar dig. Man kan aldrig veta. Man ska aldrig säga aldrig. Tack snälla, ha det så gott. Lev väl med dig. Hej då, kram kram. Hej Bosse, tack så mycket för en underbar föreställning. Jag bara väntar på en DVD så att jag kan njuta lite mer hemma. Ja, dig skulle man träffat för 40 år sedan. Ja, det här var det bästa jag sett på många år och jag tycker det är så roligt att ha fått uppleva Bosse Parnevik, en otroligt stor artist. Tack Bosse för en jättefin show. Tack så mycket. Hej Bosse, vi har åkt ända från Värmland för att titta på dig och vi ångrar oss inte, du var jättebra. Kram, kram. Hej, hej. Du tror kanske att jag ställer mig här framför kameran bara för att jag ska kunna få synas på nätet sen när jag kommer hem, men det är inte därför faktiskt. Det är för att tacka för en underbar föreställning. Jag vill också tacka för alla härliga skratt som jag har fått tack vare dig genom alla åren. Tack ska du ha. Hej Bosse, jag har väl inget roligt direkt att säga, men jag vill tala om att jag tycker du är väldigt rolig och charmig och mycket snäll i din humor. Det uppskattar jag. Hej Bosse, jag var också med på Stockholms stadion 1958. Men då hoppade jag höjdhopp och jag kände inte dig då. Men efter åren som har gått har jag älskat dig. Jag älskar dina gubbar och allt. Jag har sett fram emot det här. Jag tror jag har bott i USA i 10 år och väntat. Jag kom hem bara för att se det här. Jag älskar dig. Det har varit jättebra.